tror hon kommer tillbaka. Jag är osäker på om hon kommer komma tillbaka. Det ska hon göra. Annars är hon ute och kör. Ja. Ska jag lära dig. Jag tyckte det är jävla dålig stil. Oförskämt, rakt ut sagt. Alltså, man har betalat mycket pengar. Man har tagit tiden för att göra det. Och så kan hon inte ens visa respekt. Man gör inte så. Nej, men herregud. Det kan inte, behöver inte nej, låta vara. Nej, hon är jävla primadonna. Det enda hon sitter och snackar om alla jävla surgery och jävla fet hon är. Men Emma, kan man vara mer fast blåst i huvudet? Fast jag förstår inte, fast nu tycker jag att nej, du... Jag nej, accepterar inte sånt beteende. Fast jag tycker inte man behöver prata så. Jo, det så gör illa. Man. Hon åkte hem till sin bebis. Liksom. Nej, det gjorde hon inte, den jävla ursäkt. Jag har alla haft barn. Jag skulle aldrig göra så här mot någon annan. Du som skulle aldrig göra så. Nej. Hon gjorde det. Det är ingen jätte... För det är oförskämt. Alltså, hade hon varit här så hade hon fått sig en lysing rakt över huvudet. It's rude. Completely rude. Jag tycker också att det är otrevligt att hela vår morgon blir nedtyngd. Ja, men det kan du skylla på henne. Det är hon som har gjort det. Jag har inte gjort något fel. Ja, Sofie, fast... gå på henne. Det är hennes fel vi har den här diskussionen. Jag kan gå på henne också. Mm. Fast just nu så känner jag nog mer för att gå på dig. För att det är du som trycker ner det. Vi andra är ändå glada och positiva. Det är ett problem. Men jag är inte det när folk beter sig så. När hon träffar mig nästa gång, jag ska trycka ner henne i skorna. Jag vaknar på jättegott humör. Solen skiner, vi ska äta frukost. Men Anna är så förbannad, vilket jag tycker är trist mot oss andra som inte är det. Och jag blir faktiskt lite less på henne, för jag tycker just nu är det snarare hennes attityd.